En ny förstudie från Mittuniversitetet visar att en satsning på bland annat ungdomar skulle kunna minska droghandeln här på navet. Vi frågade några människor om det är ett uppmärksammat problem. Har du märkt av öppen droghandel på navet någon gång? Nej. Ingenting? Inte jag, det åker så sällan. Ja, om du skulle se det, vad tror du att du skulle göra? Ja, det vet man inte. Ja, det har jag nog sett. Okej, ja. Och vad tror du skulle behöva göras för att liksom stoppa det på ett mer effektivt sätt? Ja, det är mer resurser. Både polis och social... tjänsten, mer rondera här, kanske fånga upp ja. De yngre. Inte kanske själva akten, men mer liksom folk som man liksom känner igen, kanske har liksom, för det är folk som har frågat mig liksom om jag vill köpa droger här, inte kanske på navet, men omkring navet, borta vid kulturmagasin och sånt, så man har ju känt igen de smuggna kring här på navet liksom skumma typer. Vad tror du skulle behöva göras för att liksom få bättre koll på det som pågår? Ja, det är svårt att säga. Jag kan inte riktigt komma på någon lösning på det problemet på stående fot. Men det är bra att liksom, man ser att det finns väktare där. Och det är bra att de har liksom satt mer polis här på navet så att man kan liksom kontrollera vad som händer här mer.